Välkomna till dagens lektion som handlar om trådar. Vi har ju tittat på processer tidigare och nu ska vi då titta på en annan typ av sak som också datorn kan göra ett antal olika samtidigt, men som är lite mindre ska vi säga än processer. Jag ska förklara vad som menas med det sen. Vi ska titta då på vad trådar är för någonting. Vi ska titta på hur man gör de här trådarna, alltså inte hur man som programmerare använder trådar, utan hur operativsystemet eller trådbiblioteket gör för att åstadkomma trådar. Och vi ska titta lite på skedulering, alltså hur schemalägger man vilken tråd som ska köra. Men om vi börjar med att titta på vad en tråd är för någonting, så låt mig visa en bild. Här har vi ett vanligt C-program och om man nu ska titta på programkörningen. Ja, ni ser att vi har lite variabler och grejer, men den första körbara satsen, det är den här A lika med 1, det är det första programmet kommer att göra. Och om man då tittar på nästa sak som man ska göra nästa och så vidare, då kan man rita en liten tråd här genom programmet som visar vad som händer för någonting. Eller rättare sagt, i vilken ordning sakerna händer. Så vi börjar här. Och så gör vi det där, och så gör vi det där, och så gör vi det här. Och sen är det ju en loop här, så att den här grejen här ska vi göra ett antal gånger. Och sen när vi är klara med loopen så går vi vidare. Och här är programmet slut. Och det här kan man ju se som en exekveringstråd. En ström av saker som händer i programmet. Och normalt i ett sånt här program så har vi bara en tråd, men man skulle ju kunna tänka sig att man har flera. Till exempel att vi har en röd tråd här som också går igenom på samma sätt och den kommer att köra lika många varv i loopen här för att det är ju fixa världen här. Och vi kan tänka oss ytterligare någon som kör här och så kör den ett antal varv här och så ramlar den ut. Det där är då trådar. Vi har alltså flera exekveringsströmmar genom programmet och på riktigt när man kör det här så är det ju inte enstaka C-satser och det är ju inte C-källkoden man kör i, utan det är i maskininstruktionerna som finns lagrade. Och vi inser att vad behöver varje tråd ha? Ja, till att börja med så behöver vi ha en programräknare som anger vilken instruktion är det vi jobbar med just nu. Så att varje tråd har, jag skriver PC här för program counter, ett register i processorn som anger aktuell instruktion. Vi ser ju också att vi har lite data här och då kan man tänka sig dels data som varje tråd har var för sig och dels data som alla trådarna delar på. Och i alla fall när man har ett C-program på det här viset och börjar lägga in trådar, då brukar det vara så, då är det så att globala data här, de är gemensamma, de delas av alla trådarna. Medan lokala variabler i en funktion, ja, det skulle ju bli väldigt konstigt här om till exempel den här loopen med B och C som ändras. Om alla trådarna som kördes skrev i samma variabler, då skulle det bli väldigt förvirrat hur många varv loopen skulle köra och så. Så lokala variabler i en funktion är trådlokala. Även när man gör funktionsanrop som printf här nere, det är ju ett funktionsanrop. Det är också per tråd, det vill säga varje tråd gör sina egna funktionsanrop. Och det här leder ju till att varje tråd måste ha sin egen stack. Ni vet att varje funktionsanrop så läggs den aktiveringspost på stacken för printf eller vad det är, eller i det här fallet för main när vi kommer till main här. Och i den finns diverse saker som behövs som återhoppsadresser och saker. Men framförallt lokala variabler. Så att variablerna B, C och D finns i aktiveringsposten för main. Och varje tråd har sin egen aktiveringspost. Om vi ska jämföra processer och trådar då. För som sagt, bägge är saker som vi kan ha flera igång samtidigt på dator som jobbar var för sig då. Så en process, ja, varje process har sin egen adressrymd, alltså sitt eget minne. Medan trådarna delar på samma adressrymd i en process.
Då kan man alltså ha flera olika processer som var och en har sina egna trådar. Men varje tråd lever in i en process. Tråden har ju då som sagt sin egen programräknare och processorregister också, som man ofta lagrar lokala variabler och liknande i. Och sin egen stack. En tråd går normalt i alla fall inte att flytta till en annan process, utan det är någonting som hör till processen. Man kan inte migrera tråden. En ganska viktig skillnad också mellan trådar och processer är att trådar har lätt att kommunicera med varandra. De delar ju samma minnesrymd. Så att om en tråd vill överföra data till en annan, så skriver de det bara någonstans i minnet. Och så kan en annan tråd läsa samma sak. Processer däremot, ja, det är svårare för processer att kommunicera med varandra. Ett sätt är att använda systemanrop för att skicka data. Man brukar tala om meddelande, skickande eller message passing. Ett annat sätt är att de faktiskt, i motsats till vad jag sagt förut då, delar på minnet. Att man har en viss del av adressrymden i en process som är samma minne på riktigt då som en annan del av adressrymden i en annan process. På det viset så kan de då skicka data, eftersom de också delar minne då. Men det kräver ju att man med hjälp av operativsystemet sätter upp det där delade minnet. Trådarna delar ju minne redan från början, eftersom de lever i samma process. Jag ska visa en bild som jag har tagit ur kursboken. Här har vi den. Den ska då illustrera det här med trådar och vad de delar och vad varje tråd har för sig. Först till vänster så ser vi en enkeltrådad process. Det är alltså ett vanligt enkeltrådat program utan vad vi skulle säga några trådar. Det är egentligen en tråd då, men huvudtråden brukar man inte räkna som en speciell tråd då. Ni ser att högst upp så har vi kod, alltså programkoden, de körbara instruktionerna, data, då delade globala data, och öppna filer och andra resurser. De delas av alla trådar i processen. Sen så har vi register och stack som hör till, i det här fallet, den enda tråden. Men tittar vi på den andra figuren till höger här, ja, då har vi tre trådar i samma process. Vi har fortfarande programkod, data och öppna filer och andra resurser som delas av alla trådarna. Men sen är det så att varje tråd har sina egna processorregister, däribland förstås programräknare som anger var man håller på och kör, och sin egen stack. Jag ska visa en bild till också som visar hur olika operativsystem genom tiderna har gjort det här på lite olika sätt här. Den här bilden här, ni ser att den föreställer processer och trådar i olika operativsystem. Vi har fyra olika varianter här. Och då är det så att de här rutorna med rundade hörn visar en process med sitt minne. Och den här snurrande pilen ska då föreställa en tråd. Och då kan man ju tänka sig på olika sätt här. Hur många trådar kan det finnas i varje process? Och hur många processer kan det finnas på datorn överhuvudtaget? Och det enklaste fallet är en tråd, en process. MS-DOS till exempel, väldigt enkelt operativsystem, föregångaren till Windows. Där har vi bara en process. Vi kör ett program åt gången. Och vi har bara en exekveringstråd genom det programmet. Bygger jag en dator som inte har något operativsystem alls, utan jag bara startar på första platsen i minnet och kör med hopp och grejer, ja, då är det ju det här man får. Man får en process med en enda tråd. Om vi tittar till höger då, upp till höger, så klassiska Unix-system. Då var det så att man hade flera olika processer som kunde köra samtidigt. Men i varje process fanns det bara en exekveringstråd. Man hade parallellitet, men det var bara en tråd per process, så att det var den här grovkorniga processparalleliteten. Man kunde inte ha
den mer finkorniga trådparallelliteten. Och har jag nu flera processorer eller processorkärnor i datorn, ja, då kan jag köra flera saker samtidigt. Flera processer samtidigt. En annan variant, om vi går ner till vänster här, inbyggda system, lite enklare system. Ja, man kanske fortfarande vill kunna programmera med trådar, men vi har inte det här som kräver en del stöd av operativsystemet och kanske hårdvaran också att ha olika processer, utan vi har gemensamt minne och så släpper vi lös flera trådar. Och sen längst till höger här så har vi den moderna som man har i vanliga operativsystem idag, som Linux eller Windows från och med Windows NT, det vill säga nuvarande Windows, Windows 7 och Windows 10 som man kör, har det här. Vi har många processer och i varje process kan vi ha många trådar. Innan vi går vidare och tittar på trådexempel så ska vi kanske säga, varför vill man ha trådar? Ja, det är ju av två skäl. Dels förstås av prestandaskäl. Har jag 10 stycken kärnor i min processor, för att kunna köra på alla 10 kärnorna så måste jag ha 10 olika trådar. Jag skulle kunna ha 10 olika processer, men då blir det här krånglet att processerna måste kommunicera med varandra om man ska kunna dela data och så. Då är det lättare att ha alla trådarna i samma process istället för att ha en tråd i varje i 10 olika processer. Och det blir mer effektivt för dem att, ja, snabbare helt enkelt att kommunicera med varandra. Och en annan anledning till att man vill ha trådar, det är att det kan bli lite lättare att programmera. Har jag byggt en server av något slag, det kan vara en webbserver eller en chattserver eller vad det är, som klienter kopplar upp sig på eller mot, då kanske den servern väntar på data från vilken som helst av klienterna. Om det är personer som sitter och chattar, så varje chattklient kanske kan sända data när som helst. Och då måste ju servern lyssna efter data från allihopa. Och då har man en öppen socket över nätverket om man kör TCP/IP. Och den funkar ju ungefär som en öppen fil som man läser från disken. Man står och väntar på att data ska komma. Och har jag då en mängd sådana, ja, antingen så får jag hoppa runt och kolla, har det kommit något här, har det kommit något där, har det kommit något där. Ja, det är inte särskilt effektivt. Eller så får man ha någon form av dispatchlösning, att när det kommer data så tar jag hand om det och kollar varifrån det kom. Eller så har jag trådar, om jag startar en tråd för varje klient. Alltså på servern så finns det en tråd för varje klient. Och den tråden väntar på data bara från den klienten. Då kan det vara lite lättare att programmera det. När vi sedan jobbar med trådar i den här kursen, både i exemplen och i på lammarna, så kommer vi att jobba med C och det som kallas POSIX-trådar eller P-threads. POSIX är en standard för Unix-system eller Unix-liknande system. Men innan vi börjar med de trådarna så ska jag faktiskt visa ett Java-exempel istället. Här har vi en Java-klass som heter Boring Thread. Och ni kommer kanske ihåg då att Java är objektorienterat, så att vi jobbar med klasser. Och den här klassen Boring Thread, den extends, det vill säga ärver från thread. Det betyder att en Boring Thread är en thread. Ja, en tråkig tråd är en sorts tråd. Och börjar vi titta i början så har vi en variabel som heter antal trådar, en number of threads, som vi ökar med ett för varje tråd som vi skapar. Och så har vi en run-funktion eller metod som man säger i Java. Och vad gör den då? Jo, den har en loop som skriver ut saker i varje varv och håller reda på hur många varv den har kört. Så att tråden kommer att skriva ut att tråden har kört ett varv, tråden har kört två varv, tråden har kört tre varv och så vidare i all oändlighet. Sen går vi till main som är precis som i C där programmet startar. Och ni ser att vi skapar med new två stycken sådana här boring threads. Vi skriver ut att nu startar vi trådarna. Och sen startar vi trådarna. Så att det här programmet kommer då starta två trådar. Och så skriver de bara ut saker. Och låt oss visa det. Jag börjar med att kompilera.
använder Java C för att kompilera. Och sen är ju Java inte ett normalt kompilerat språk som C som kompileras direkt till maskinkod, utan vi ska köra en virtuell maskin, och då skriver jag Java Boring Thread. Och nu kommer det att komma en massa utskrifter som jag efter ett tag tröttnar på att titta på, så jag trycker Ctrl C och avslutar här. Och tråd 1 har kört en väldig massa varv i loopen innan vi stängde av den. Och då kan man ju undra, vart tog tråd 2 vägen? Jo, den har också skrivit ut en massa saker. Det var bara att dess utskrifter hann försvinna. Och bläddrar jag uppåt lite grann här, så ska vi se om vi hittar tråd 2 någonstans. Här. Här, tråd 2 har kört en massa varv. Och ni ser också att det har blivit lite hopgrötat här. Ja, bägge trådarna skriver ju på utmatningen här. Och är det så att den ena tråden råkar köras samtidigt, eller att det blir lite slumpmässigt, ska jag säga, i vilken ordning saker körs och vilken ordning saker kommer ut på skärmen. Har jag flera kärnor så kan det köras en tråd på varje kärna. I annat fall så måste trådarna turas om och köra. Det är ju samma princip som med schedulering för processer. Och ni ser att det blev väldigt hopgröt, och tråd 2 har kört och sen kom 1 som har kört, och ja, lite förvirrat här. Men det är det man kan förvänta sig om man inte gör någonting för att synkronisera mellan trådarna, så att de inte skriver båda två samtidigt. Går vi tillbaka till programmet här. Ja, så ser vi att, som sagt, det var ganska lätt att göra trådar i Java. Jag bara skapar en klass som ärver från trådklassen. Det betyder ju att den här nya klassen blir en tråd. Och sen skapar jag ett objekt och anropar start. Då börjar den köra den här run. Låt oss då gå över till pthreads, POSIX-trådar i Linux. Och vad har vi här då? Jo, vi har det här programmet som heter 3 simple threads, no checking. Det är bara 3 enkla trådar. Och då kan vi ju börja med att notera att jag behöver inkludera filen pthread.h. Och vad har vi sen då? Ja, här har jag en vanlig C-funktion som heter thread1body. Och vad gör den då? Jo, den 5 gånger så skriver den ut att tråd 1 kör, ja, vilket varv man nu kör i loopen här. Och sover i 1 sekund innan den kör vidare. Sen här nere så har vi funktionen thread2body. Ja, det här är ju då den andra tråden som ska köras. Och den gör samma sak fast skriver ut 10 gånger att den kör ett varv i loopen. Och även den sover 1 sekund. Så att utskrifterna kommer att bli lite långsammare här än de blev när vi hade Java-programmet. Sen räcker det ju inte med att skapa funktioner, för än så länge har vi inte sagt någonting om några trådar. Så låt oss gå ner till main-funktionen här. Ni ser att jag har 2 variabler av datatypen pthread-t. Det här är då thread1 och thread2. De variablerna använder man för att lagra själva trådarna. Eller, det är ju på något vis inte själva trådarna som ligger i variablerna, utan det som ligger i variablerna är någon sorts handtag eller datastruktur som representerar tråden. För att kunna till exempel veta vilken tråd man väntar på, så behöver man ha något sätt att identifiera vilken tråd det är. Och det gör man med hjälp av de här pthread-t-objekten eller variablerna. Så här då så börjar man skriva ut att vi ska starta tråd 1. Och sen använder vi funktionen pthread create för att skapa tråden. Vi skickar med, om vi tittar på den första parametern, en pekare till den här variabeln där vi ska lägga trådobjektet eller trådens handtag eller vad vi ska kalla det. Vi kan skicka med saker till funktionen, vi kan skicka med lite flaggor och grejer, men det struntar vi. Utan här så tittar vi bara på thread1body, och ni kommer ihåg, om jag bläddrar upp igen, så hette ju funktionen thread1body och sen hade vi thread2body. Så att det jag skickar med
till pthread create vilken funktion som ska startas. Det här är det som i C kallas en funktionspekare. Man skriver namnet på en funktion sådär bara utan några parenteser efteråt. Då är det inte ett anrop utan då får jag en pekare till funktionen. Så jag startar tråd 1 med pthread create och samma sak med tråd 2. Och här skriver jag ut då tråd 1 och tråd 2 kör. Och vi ska vänta på att de kör klart. Och sen så använder vi en funktion som heter pthread join. Och den motsvarar wait som vi hade när vi jobbade med processer. När en process står och väntar på en annan process att den ska köra klart. Då använder vi wait. Och det här är samma sak. Pthread join väntar på att den här tråden thread 1 ska köra klart. Och join är ja, tråden så att säga byggs ihop med aktuell tråd. Skulle man kunna uttrycka det som. De möts igen. Och jag väntar på process fel tråd 1 och jag väntar på tråd 2 och sen är programmet slut. Och låt mig köra detta då. Jag ska byta till fönstret här med pthreads. Och jag börjar med att kompilera min three simple threads no checking. Jag skriver make, för jag har en make-fil här som skickar med lämpliga flaggor. Vi kommer att se att det krävs lite saker här. Jag får en del varningar här och det är för att man kan ju skicka med saker till tråden och varje tråd har ett argument här, en parameter som jag inte använder. Därför får jag en varning om unused parameter. Vi ska se sen hur man kan ta bort det där. Men kompilatorn är snäll och hjälpsam och varnar mig för att har jag kanske glömt att ta hand om det där? Eller vad är det för någonting? Om vi tittar på kommandot här som make använder för att kompilera så det intressantaste här är kanske det där. lpthread. Jag måste länka med ptrådsbiblioteket för att till exempel de här funktionerna pthread join och pthread create ska finnas. Vi inkluderade ju pthread.h men i include-filer i C så finns inte, normalt inte i alla fall, de riktiga körbara funktioner utan där finns bara deklarationer som talar om att det finns en funktion som heter pthread create som har de här argumenten och returnerar det här men själva den körbara koden ligger i biblioteket och därför måste vi här och länka med pthread-biblioteket. Jag har i alla fall ett körbart program och låt mig då köra det. Three simple threads, no checking. Och där var den klar. Ni ser att vi startade två trådar här i början. Och de första 5 sekunderna körde båda trådarna. Det blev inga konstigheter med att de skrev samtidigt eller så. Och efter 5 sekunder så var ju tråd 1 klar. Och de följande sekunderna så, ja, då var det bara tråd 2 som körde vidare. Möjligen kan man tycka att det var lite konstigt att den där inte kom efter den, men det är lite slumpmässigheter och det är inte säkert att trådar alltid körs i exakt den ordning man har förväntat sig att de ska köra. Nästa exempel på trådar som vi ska titta på, det är ett prestandatest. Vi ska starta trådar som räknar en massa. De dividerar i det här fallet med flyttal. Delar ett flyttal med ett annat. Och gör det 1 miljard gånger i varje tråd. Och så ser vi hur lång tid det tar att köra om man har en tråd, eller 2 trådar, eller 3 trådar, eller 4 trådar. Och så vidare. Upp till, jag tror det är 20 som är det största antalet trådar. Och om vi tittar på programmet. Så har vi det här och jag kommer inte att gå igenom det i detalj, ni har en labb där ni ska göra det här men i alla fall om jag bläddrar ner lite grann här ja, ni ser pthread.h vi inkluderar den jag har en define här som definierar konstanten max parallel threads
som anger hur många parallella trådar den kan köra maximalt. Men den börjar med en tråd. Och sen när den kör klart den så kör den två trådar samtidigt. Sen kör den tre trådar och så vidare. Och hur många varv man ska köra i varje tråd. Och startvärde och den faktor vi ska dela med. Eller om man nu vill testa andra saker som plus och delat och sånt, eller plus och gånger och sånt. Men i alla fall, här har vi Threadbody. Och till skillnad från vårt förra P-Threads exempel där vi hade två olika funktioner en för varje tråd, så har vi en gemensam här nu som körs för allihopa. Det funkar ju att göra så. Vi har ju gemensam programkod och vi kan alltså ha flera trådar som in och jobbar i samma funktion. De har ju sin egen aktivering, sin egna lokala variabler och så vidare av den funktionen. Så att det blir inga konstiga krockar på det viset. Så länge de inte jobbar med globala data. Men i Threadbody här så vi har vår stora loop här. Från 0 till iterations per thread som är 1 miljard. Så delar vi variabeln resultat med faktorn här. Och man får se till lite att man inte får något number någonstans här. Eller overflow eller underflow. För att då går beräkningarna mycket snabbare än vad de gör om man har riktiga värden att jobba med. I alla fall, Threadbody, den kör. Sen har jag en funktion som heter run n stycken threads som kör, ja den får en parameter och kör då. Vi skulle ju köra en tråd eller två eller tre eller hur många vi nu skulle köra. Och så bläddrar jag ner här till så småningom main-funktionen här nere. Det är lite grötigt här för att raden är för långa. Vi kan dela upp det. Den kör alltså från 1 till max parallel threads inklusive och skriver sen efter varje tråd ut hur lång tid den tog. Så låt oss köra det här programmet nu. Jag går tillbaka till mitt andra fönster. Här har jag det och så skriver jag make thread performance test 2020 heter programmet. Även där har jag en makefile och ni ser att LP-thread ska länkas. Och så kör vi thread performance test. Den startar en tråd. Det tog nästan 3 sekunder att köra den. Den startar 2 trådar. Det tog också nästan 3 sekunder. 4 trådar, också nästan 3 sekunder. 5. 6 trådar. 7 trådar. Ja, det tar ungefär 3 sekunder att köra. Och då kan man ju gissa hur många kärnor den här datorn har. Så länge vi har... Det tar 3 sekunder. Kanske någon liten ökning här. Nu är vi nere på 3,04. 3,29. 3,38. Nu börjar tiden växa lite här. 3,81, 4,26, ja nu när vi kör 16 trådar. Ja, tydligen är det så att vi kanske har överskridit antalet kärnor som finns i datorn. Och på slutet här så kommer de här 20 trådarna att ta nästan 5 sekunder att köra. Och eftersom vi gör flytdatsoperationer så känns det naturligt att översätta det här till megaflops. Och låt oss titta på en graf, inte av exakt den här programkörningen utan den som jag gjorde tidigare. Här. På x-axeln här har vi antal parallella trådar och på y-axeln här så har vi megaflops. Och ni ser på den här linjen här, den här kurvan, totalt antal megaflops och ja. Det ökar ju linjärt med antal trådar i början. Så om jag kör 4 trådar parallellt, ja då får jag 4 gånger så hög prestanda som jag kör en tråd. Och så vidare hela vägen upp till 12 parallella trådar här. Men sen när jag kör 13 trådar och 14 trådar, då sjunker det. Och sen kommer jag inte så mycket längre, det ligger någonstans här uppe konstant. Ja, då kan man ju gissa hur många kärnor den här processorn har.
Nu har vi sett några exempel på hur man kan använda trådar och vi kanske vet i alla fall ungefär vad en tråd är för någonting. Men hur gör man då trådar? Hur bär sig operativsystemet eller det här pthread-biblioteket åt? Jo, det enklaste sättet att göra trådar är att strunta i operativsystemet. Jag gör ett trådbibliotek med trådfunktioner som mitt program kan använda. Och hur då då? Ja, processen har en minnesrymd och en exekveringstråd som kör. Och då låter jag helt enkelt mina trådar turas om och köra på den där exekveringstråden. Jag måste reservera plats för en stack för varje tråd i min process. Och sen när jag vill byta mellan trådar, ja, då tar jag bara den riktiga operativsystemets riktiga exekvering och låter den köra i den tråden. Och när en tråd tycker att den har kört klart, då lämnar den över till en annan tråd. Och det här är det som kallas användartråd eller user level threads. Operativsystemet vet överhuvudtaget inte om att trådarna finns, utan den vet bara om att det finns en process som kör instruktioner efter instruktion. Och det är alltså processen själv som då och då hoppar till en annan tråd. Det krävs ju alltså normalt att varje tråd då, när den tycker att den ska lämna över till en annan, att den anropar någon sorts yield-funktion, alltså lämna över-funktion, så att trådbiblioteket kan välja en av de andra trådarna att köra. Det där har förstås nackdelen att operativsystemet som inte vet om att det finns flera trådar i den här processen fortfarande bara kommer att allokera en processorkärna och den kommer inte att ge tråden eller den här processen någon högre prioritet bara för att den har flera trådar, utan den ser den som vilken process som helst. Och för att operativsystemet ska kunna göra det, ja, att den ska kunna göra något annat, då måste den veta om trådarna. Och då kommer vi till det som kallas kärntråd eller kernel threads. Eller user, vad heter det? Lightweight processes ska jag säga. Vad är det för någonting då? Jo, om man tänker sig processer. Och så tar man bort att varje process måste ha sin egen minnesrymd, sitt eget allokerade minne. Ja, då har vi lättviktsprocesser eller kärntrådar. Och om flera av dem delar på samma minnesrymd, ja, då har vi flera kärntrådar, kernel threads, som kör i samma process. Så att byta mellan kärntrådar, ja, då måste ju operativsystemkärnan göra jobbet. För det är precis som att byta till en annan process, förutom det där med att man inte behöver byta minnesutrymme som processen som ska köras, som ska användas vid körningen. Det här är ju då en context switch, fast en lite mindre jobbig context switch än om man byter mellan två olika processer. Vi behöver inte bygga om, vi behöver inte ha någon något minneshanteringsjobb i den här lite enklare context switchen när man bara byter mellan trådar. Vi kan låta kärnan schemalägga trådar på samma sätt som den schemalägger processer med samma algoritmer. Och vi kan låta den köra flera trådar även i samma process samtidigt på flera olika processorkärnor. Ja, så fördelarna med att ha user level threads, alltså använda trådar som operativsystemet inte vet någonting om. Det är ju dels det här med att det behövs ingen context switch. För att byta mellan två trådar så är det bara att flytta programpekaren och stackpekaren till ett annat ställe. Och det är också flexibelt för att varje program som kör, varje process kan ha sin egen schedulering av sina egna trådar. Operativsystemet bryr sig överhuvudtaget inte. Operativsystemet vet inget om det. Och vi behöver inga systemanrop för att skapa dem. Så att det blir enklare och effektivare. Så
använda trådar är normalt mycket snabbare än kärntrådar, just för att man inte behöver några kontextswitchar och inga systemanrop. Däremot så är ju nackdelarna med user level threads att operativsystemet inte vet om dem, den kan inte schedulera dem. Vi kan bara köra på en kärna i taget. Och till exempel så kan operativsystemet bestämma sig att nu ska vi köra den här processen här borta, men jaha, den har inga trådar. Den är trådad, men har ingen tråd som är redo att köra. Jaha, det vet ju operativsystemet inte. Och en process med använda trådar, den kan ha 1000 trådar, men det vet inte operativsystemet, så att den ger den samma mängd processortid som vilken annan process som helst. Har man kärntrådar istället så kan ju operativsystemet ge fler time slices, alltså mer tid till en process som har flera trådar. Låt oss titta lite på hur användartrådar och kärntrådar hör ihop och samarbetar, eller hur man kör de här användartrådarna på kärntrådar. Och låt mig rita en bild här. Här ska vi rita lite trådar, och jag börjar med att rita en användartråd som en liten prick här. Jag skriver UT för user thread, och så skriver jag KT här för kernel thread. Och det här är ju någonting här nere då. Kärntråden är någonting som operativsystemet känner till och som körs på en processorkärna, eller på processorn om vi bara har en. Användartråden här, ja, det är min tråd med exekvering genom programmet, min ström av saker som görs i programmet. Och det allra enklaste är ju att vi har bara en användartråd. Det här är alltså ett vanligt program som körs på en vanlig processor. Inga trådar alls än så länge. Men om vi börjar ha flera användartrådar. Jag skapar till exempel med pthread create. Och det enklaste sättet då, det är att vi fortfarande inte blandar in operativsystemet, utan vi bara kör de här tre användartrådarna omväxlande på den enda kärntråden som vi har. Operativsystemet vet ingenting. Men vi har flera trådar som kan köras. Inte samtidigt, men omväxlande. Och det här är ett många till ett samband då mellan användartrådar och kärntrådar. En annan variant, om jag kastar bort hela den här bilden, det är att ha en användartråd här, en användartråd här, en användartråd här. Och så har jag ett antal kärntrådar här. En för varje. Det vill säga, varje gång jag skapar en användartråd med till exempel pthread create, så skapar jag också en kärntråd. Och det här, precis som när jag inte hade några trådar alls, eller snarare sagt en tråd, så är det här ett 1-1 samband mellan användartrådar och kärntråd. Sen kan man göra lite varianter. Jag kan ha flera användartrådar på varje kärntråd på det här viset. Då får jag ett många till ett samband mellan användartrådar och kärntrådar. Jag kan också göra som så att användartrådarna turas om att köra på de olika kärntrådarna. Ja, då kan vi kalla det ett många till många samband. Så att det går att göra det här på olika sätt. Och olika trådbibliotek, och även samma trådbibliotek i olika implementationer, kan göra på olika sätt. Så, ska vi sammanfatta vad trådar är då? Så till att börja med, en tråd är en enda exekveringsström genom en process. Den lever i processen, och man kan ha flera stycken i varje process. Att byta mellan user level threads,
det är snabbare än att byta mellan kärntrådar. För att man behöver inte blanda in operativsystemet med systemanrop och kontextswitchen. Å andra sidan, om man bara har user level threads och inte kernel threads, ja, då kan det bli dålig skedulering av operativsystemet eftersom operativsystemet inte vet om de här trådarna. Okej. Nästa gång så ska vi titta på synkronisering mellan trådarna. Det kanske är något som ni känner igen, det här med lås av olika slag. Mutexar och semaforer.